Kammaren övergår till att debattera svaret från justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna, på interpellation nummer 18 av Niklas Wykman, Moderaterna, om Migrationsverkets rutiner. Ordet går först till justitie- och migrationsministern. Tack, herr talman. Niklas Wykman har frågat mig om jag avser att vidta några åtgärder för att situationen där Migrationsverket sägs skicka individer till kommuner för att ansöka om ekonomiskt bistånd inte ska uppstå, i så fall när. Bakgrunden är att Migrationsverket enligt frågeställaren har skickat individer som nekats asyl till Sigtuna kommun och släppt av dem vid kommunens entré. Enligt frågeställaren ska det röra sig om personer som i regel inte klarar sig själva och som väl på plats i kommunen söker ekonomiskt bistånd. Inledningsvis vill jag bemöta påståendet att Migrationsverket använder Sigtuna kommun som en avlastningsplats. Jag som minister kan såklart inte gå in på hur enskilda ärenden handläggs, men att säga att myndigheten rutinmässigt släpper av personer vid kommunhuset entré är inte korrekt. Utgångspunkten är att personer som har fått ett slutgiltigt avslag på sin asylansökan ska återvända till sitt hemland. Återvändandet ska i första hand ske frivilligt, men annars kan det ske med tvång. Regeringen har under de senaste åren vidtagit många åtgärder som förbättrar förutsättningarna för ett effektivt återvändande, bland annat lagändringar som underlättar myndigheternas verkställighetsarbete och tillskott av medel för att kraftigt utöka antalet förvarsplatser. Vidare har regeringen gett Statskontoret i uppdrag att analysera och föreslå åtgärder för att effektivisera Migrationsverkets, Polismyndighetens och Kriminalvårdens arbete med återvändande. Uppdraget kommer att redovisas senast den 14 januari nästa år. Personer som fått avslag på sina asylansökan och som valt att inte återvända inom tidsfristen för frivillig avresa har som huvudregel inte längre rätt till bistånd enligt lagen om uttagande av asylansökande med flera, även kallat LMA. Även om en person inte har rätt till bistånd enligt LMA har kommuner möjlighet att på frivillig väg ge nödbistånd. Detta är dock ingen rättighet, utan det är upp till varje kommun. Regeringen beslutade den 16 september i år att utredningen ett ordnat initialt mottagande av asylsökande ska tillsättas. Utredningen ska bland annat tydliggöra hur de förmåner och insatser som erbjuds inom ramen för bistånd enligt LMA kan samordnas med insatser enligt socialtjänstlagen och andra regelverk. Utredningen ska även ta ställning till när personer ska upphöra att omfattas av LMA. Uppdraget att se över LMA, som också omfattar att utvärdera konsekvenserna av 2016 års förändringar i lagen, ska redovisas genom att ett slutbetänkande lämnas senast den 16 februari 2023. Tack, herr talman. Tack. Ordet går till interpellanten Niklas Wykman, Moderaterna. Varsågod. Herr talman, när Anders Borg var finansminister i Sverige så utsågs Sverige till Europas bästa land. Nu när Morgan Johansson är justitieminister så har Sverige utsetts till Europas farligaste land. Det är rätt stor skillnad på de två sakerna. Det har givetvis inte en enskild förklaring till varför Sverige nu klassificeras som Europas farligaste land under Morgan Johanssons ledning. Det går heller givetvis inte att lasta Morgan Johansson enskilt för den utvecklingen. Det är givetvis inte enkelt att vara justitieminister i en regering som har en finansminister i term av Magdalena Andersson som konsekvent vägrar tillföra resurser till brottsbekämpande myndigheter, till statens kärnuppgifter såsom ordning och reda i folkbokföringen, såsom tillräckliga resurser för såväl Skatteverk som Statistiska centralbyråer och andra att hålla koll och ordning i Sverige. Då blir uppgiften som justitieminister tuff, det förstår alla, och att Morgan Johansson inte ensamt kan lastas är alldeles uppenbart för detta. Däremot, herr talman, när man som ansvarigt statsråd inte antingen inte ser verkligheten eller konsekvent beskriver den på ett felaktigt sätt, så blir det också svårt att rikta åtgärder som möter de problem som Sverige har. Vi såg igår ett exempel på det här projektet Sluta skjut, som justitieministern menade haft närmare 100 avhoppare, men som i Expressen visade sig ha 6 stycken enligt en granskning som de hade gjort. Det är stor skillnad på närmare 100 och 6 stycken, Morgan Johansson. Och här i den här diskussionen så säger Morgan Johansson med bestämdhet att det förekommer inte, det finns ingen sån här dumpning utanför kommunhuset i Sigtuna kommun.
Många som bor i Sigtuna kommun kollar på den här debatten, för de undrar ju ifall Morgan Johansson verkligen tycker att det är dem, det relativt sett lilla antalet personer i förhållande till Sveriges befolkningsmängd totalt sett av invånare i Sigtuna kommun, som själva och ensamma ska betala för när statens utvisningar inte fungerar. Det upplever människor som orimligt eller orättfärdigt och väldigt svårt. Det är väldigt svårt för de som bor i Sigtuna kommun att ta ansvar för utvisningar som inte lyckas och ta finansieringsansvar. Morgan Johansson säger det behöver de inte ta. Det är helt frivilligt för kommunen att ta ansvar. Okej, men om Migrationsverket bokar taxiresor enligt de uppgifter som har förekommit i media och som jag förstår också är verifierade av kommunen, så handlar det om 5-10 fall per år då det kommer personer som har fått utvisningsbeslut med en taxi från Migrationsverket och lämnas utanför kommunhuset. Och sen säger Morgan Johansson, ja det är frivilligt att ta ansvar för de här personerna eller inte, det behöver ju kommunen inte göra. Men sanningen är ju den att det är ju Morgan Johanssons stora misslyckande som ligger bakom där, för det är ju personer som skulle ha utvisats. Och kanske kan vi på ett så att säga bara vanligt enkelt språk reda ut Morgan Johansson vad ministern tycker borde gälla i det här fallet. Det finns en person, personen ska utvisas, utvisningen kan inte verkställas. Min egen uppfattning är att det rimliga vore givetvis att i den mån en utvisning inte kan verkställas, det kan finnas goda skäl till det självklart att en utvisning inte kan verkställas, det är ju att då staten som har ansvar för flyktingpolitiken också tar ansvar för att den här personen förvaras och omhändertas på ett sådant sätt som är rimligt fram till dess att utvisningen kan verkställas. Inte att man sätter personen i en taxi till närmsta kommunhus och sen säger att ja, det är ett frivilligt ansvar för kommunen. Antingen får väl personen stå kvar där ute eller så tar ni ett ansvar. Det tycker jag inte är anständigt för Sverige att göra på det sättet. Tack, justitie- och migrationsministern. Tack, jag undrade ett tag in i Niklas Wykmans replik när han skulle komma in på själva frågan som vi pratar om här, interpellationsfrågan. Men till slut kom han ju in där efter ett par minuter och så annat. Och det kan jag säkert också kommentera lite senare. Men om vi börjar med själva sakfrågan här, så är det på något sätt symptomatiskt för ett moderat parti som helt håller på att gå bort sig i den här högerpopulistiska sörjan, att man inte ens drar sig för att bygga sina interpellationer på rena skrönor och vandringssägner. För det är det vi talar om här. Nej, Migrationsverket har inte betalat några taxiresor från förvaret i Märsta till kommunen, vilket ju då har påståtts. Det har inte skett. Och nej, Migrationsverket skickar inte folk systematiskt till kommuner för att de ska söka socialbidrag. Det där är en skröna. Det är råttan i pizzan. Det är en vandringssägen som man gärna vill försöka föra vidare. Det finns däremot en moderat politiker i Sigtuna. Han heter Mattias Askersson, som Niklas Wykman säkert känner, som har påstått det och som har skrivit brev till Migrationsverket om det. Och då bjöd Migrationsverket tillsammans med Länsstyrelsen in till ett möte med den här Mattias Askersson för att fråga honom vad i all världen han menade. Vet Niklas Wykman vad som hände då? Då sprang Mattias Askersson och gömde sig. Då ville inte han vara med på något möte. Han ville så att säga inte öga mot öga försvara det som han hade påstått. Och det säger väl, tycker jag, allt vad det här är för något. Det är en skröna som Wykman nu alltså också följer upp i själva riksdagen med en särskild interpellation. Migrationsverket använder inga kommuner som någon slags avlastningsplats. Det är inte sant. Det gör däremot Sigtuna kommun. Och det är en annan fråga. Det är den frågan som jag skulle vilja Niklas Wykman svara på. Därför att Sigtuna kommun är nämligen en av de kommuner som systematiskt dumpar sina nyanlända i andra kommuner. Jag tog med mig en hel rad artiklar faktiskt, exempel på just detta. Kramfors är en sån här kommun som Sigtuna kommun dumpar sina nyanlända. Jag säger, i fjol så fick Kramfors ta emot ett 20-tal personer från Solna och Sigtuna som man anser de största dumparna. Kommunerna misstänks att medvetet anordna flyttar till andra kommuner för att skjuta över kostnad och ansvar. Så agerar Sigtuna kommun och för övrigt också Solna kommun som ju är Niklas Wykmans hemkommun, vad jag förstår. Och det är inte den enda. Vi har många andra exempel. Staffanstorp, en annan moderat kommun som gärna ordnar bostäder i Malmö för de nyanlända. Man har också gjort sig kända för att placera de nyanlända i husvagnar
Och så fort då tvåårsgränsen löper ut, ja, då gör man allt för att man ska försöka skjuta över ansvaret till andra kommuner. Stockholm, ja, de har en förkärle för att placera sina nyanlända gärna i Filipstad i Värmland. Filipstads kommunalråd säger att man får 2-3 nya fall i veckan på just det här. Så min uppmaning till Niklas Wykman är att istället för att stå här och dra skrönor om Migrationsverket, så kunde han ju istället försöka göra någonting åt att hans moderater, hur han, på det sätt som hans moderater agerar i de här kommunerna. Syftet med bosättningslagen som ju finns, som vi införde 2016, det var ju att kommunerna skulle ta ett långsiktigt ansvar, ett gemensamt ansvar, så att inte för de nyanlända, så att inte alla nyanlända skulle hamna i princip i samma kommuner, utan att man skulle dela på det här ansvaret. Och det undergräver nu de här moderatkommunerna. Så att istället för att, som sagt, föra vidare några vandringssägen och angripa Migrationsverket, ta tag i dina egna moderatkamrater och se till att de följer lagstiftningen. Tack, herr talman. Tack, Niklas Wykman, Moderaterna. Herr talman, alla som lyssnar på detta, jag själv inkluderat, slås ju givetvis av en enda sak. När den ansvariga personen för något, i det här fallet Morgan Johansson, inte vill prata om sakfrågan i sig självt utan vill flytta fokus någon helt annanstans till en helt annan fråga, ja, då är det ju ett erkännande utav fel och skuld. Det förstår alla. Och i viss mån, även om det kanske inte är Morgan Johanssons mening, så vill jag ändå tacka för det. Hade Morgan Johansson haft rent mjöl i den här påsen, då hade han inte försökt skifta debatten någon annanstans. Herr talman, det blir något surrealistiskt när Morgan Johansson hävdar att det här inte har skett. Sigtuna kommun säger att det kommer 5-10 sådana här fall per år. Morgan Johansson säger att det finns inte ett enda sådant fall. Någon måste ju ha fel om den verklighetsbeskrivningen. Som antingen har ju Morgan Johansson rätt kring att det sker närmare 100 avhopp tack vare det här sluta skjutprogrammet. Eller så har Expressens granskning rätt om att det är 6 stycken. Antingen är det ju närmare 100 som Morgan Johansson säger, eller är det ju närmare 6 som Expressen säger. Precis som i det här fallet så är det ju antingen som Sigtuna kommun säger, 5-10 fall per år, eller är det som Morgan Johansson säger, det finns inga sådana fall. Och herr talman, om man inte har en klar och tydlig bild för sig om verkligheten, då kan man ju heller inte lösa de problem som finns. Och jag tror att det är den här Twitter-bilden av verkligheten som har bidragit till att svenska problem har förblivit olösta. Och också därför som Morgan Johansson som justitieminister har fått Sverige utnämnt till Europas farligaste land. Och det, herr talman, är ingen bra utveckling. Det återstår ju att se ifall vi får möjlighet att utvärdera Morgan Johanssons ansvar över 2 hela mandatperioder. Det ska ju till en regeringsombildning innan dess. Men om det blir så är ju ändå frågan, hade det inte varit bättre att se verkligheten så som den är? Är Morgan Johansson innerst inne verkligen övertygad om att Sigtuna kommun ljuger? Sigtuna kommun uppger att det kommer 5-10 sådana här fall varje år. Morgan Johansson säger att det inte förekommer några sådana fall. Vad är så att säga sant eller falskt? Eller finns det någon liten retorisk detalj i det du säger som gör att det du säger ändå är sant fast att verkligheten är någon annan? Så kan det vara. Men om vi ändå bara ska ta oss an verkligheten, har det förekommit fall där Migrationsverket har beställt taxi till utvisningspersoner och sen beställt den till kommunhusets entré i Sigtuna? Har det förekommit något sånt fall? Kanske ska vi börja med den väldigt enkla och triviala frågan. Sen utifrån det så kan man givetvis ställa sig andra typer av frågor, typ ifall det är rimligt. Är det rimligt att en enskild kommun ska ta finansieringsansvar för utvisningshotade personer? Eller hade det varit bättre ifall Morgan Johansson under sina 7 år i ansvarsposition hade fått på plats ett system då staten på ett fungerande sätt har detta? Nu, herr talman, pratar Morgan Johansson om att det ska tillsättas någon utredning, om man ska se över system och så vidare. Men som Morgan Johansson själv skrev när han var i opposition, att när man haft makten i 6-7 år, då kan man inte skylla på någon annan. Då är det ens eget ansvar hur saker och ting är. Och nu är det Morgan Johanssons ansvar. Men Morgan Johansson, min fråga trots allt, har det förekommit att Migrationsverket har beställt taxi med personer och skickat dem till Sigtuna kommunhus? Det är en ja eller nej-fråga. Tack, justitie- och migrationsministern. Ja, alltså det här är ju lite grann vådan av Niklas Wykmans
repliker, att när han inte har någonting att hålla sig till i talarstolen, då är det alla trådar som går samman på ett som går på ett olika håll. Och det är många många frågor här nu. Det handlar om våldet, det handlar om avhoppen, det handlar om Sigtuna kommun, det handlar om vem som kan utvisas eller inte, det handlar om taxiresor, och jag kan inte ta allt ihop. Men låt mig börja med det här med avhoppen. Där Niklas Wikman nu för andra gången påstår att jag har sagt att det är 100 avhopp i Malmö. Nej, jag har sagt att det är 80 avhopp i Malmö. Vad är källan till det? Jo, det är den rapport som 4 statliga myndigheter lämnade in till regeringen i februari i år. Där står att i Malmö hanterade man 80 avhopp förra året, vilket då för övrigt är en mycket, mycket hög siffra. I Stockholm hanterade man 30 avhopp. Så det är min källa. Det vill säga en rapport inlämnad av 4 statliga myndigheter som just har tittat på avhopparproblematiken. Så att, och den tänker jag stå för, därför att den källan är så att säga det som jag utgår ifrån att kommunerna själva har lämnat in faktiskt, att det är siffrorna som kommer därifrån. Och det jag har reagerat över i den delen, det var just det att man hade så pass många avhopp i Malmö till följd av, från gängkriminaliteten pratar vi om då, till följd enligt min uppfattning att man har satt en väldigt hård press på de kriminella i Malmö genom Sluta skjutprogrammet. Medan att det var väldigt lågt antal avhopp förhållandevis i Stockholm. Inte minst mot bakgrund av att den kriminella miljön är mycket, mycket större i Stockholm än vad den är i Malmö. Och det kan då också hänga samman med, vilket är det resonemang jag har fört, att antalet skjutningar i Malmö har minskat med 2/3 de senaste 3 åren, medan de ligger på en väldigt hög nivå i Stockholm. Så 80 avhopp finns i den rapporten som har lämnats in till regeringen. Det är den siffran som finns. 30 då i Stockholm, 80 avhopp i Malmö, 30 i Stockholm. Då har vi rätt ut den frågan, förhoppningsvis i alla fall. Sen när det gäller sakfrågan, nej, det finns ingen sakfråga i den här meningen. Det är inte så att Migrationsverket på något sätt systematiskt använder någon kommun som någon slags avlastningsplats. Det förekommer faktiskt inte. Och jag tycker det är väldigt talande att när moderatpolitiker angriper Migrationsverket på det här sättet, skriver brev till Migrationsverket och säger att ni håller på det här sättet. När då Migrationsverket och Länsstyrelsen bjuder in för den ansvariga politikern får ställa frågan, vad är det du menar exakt? Ja, då vill man inte träffas. Det säger ju en hel del om vad det här är för fråga. Det vill säga ett politiskt spel i huvudsak från en del moderat politiker när man håller på att försöka sätta en sån bild. Och den går vi inte på. Sen ställde jag frågan till Niklas Wikman, den har inte kommenterat överhuvudtaget. Att om det då är så att det kanske är så att vissa kommuner, framförallt moderat kommuner, att det är de som gör andra kommuner till så att säga avlastningsplatser. Och det är genom att ordna bostad åt sina nyanlända i andra kommuner för att man vill inte ha dem i just sin kommun. Den frågan ställer jag till Niklas Wikman. Hur ser han på den saken? Och jag radade upp en rad kommuner i detta. Sigtuna var en sån. Solna, Niklas Wikmans egen kommun, är en sån. Stockholm är en sån. Staffanstorp, som sagt har gjort sig känd för att placera sina nyanlända i husvagnar för att man sen ska kunna göra sig av med dem så fort som möjligt. Gärna köra in dem till Malmö. Det är den gamla, klassiska moderatpolitiken. Man vill inte ha fattigt folk i kommunen. Man vill försöka segregera upp samhället på det här sättet genom att köra ut de människor som man inte vill ta ansvar för. Och det var aldrig syftet med bosättningslagen, utan syftet var att man skulle ta ett långsiktigt ansvar. Så återigen, nej, Migrationsverket gör inte på detta sättet på något systematiskt sätt, och nej, det förekommer inte på det sättet. Men svar på frågan kring hur dina kommuner agerar mot andra kommuner. Tack, herr talman. Tack. Slutanförande Niklas Wikman. Herr talman, först och främst, tack Morgan Johansson för svaret. Nej, det förekommer inga sådana resor. Det förekommer inte att Migrationsverket beställer taxi till personer som skulle utvisats och skicka den till kommunhuset i Sigtuna. Det är bra att Morgan Johansson har gett sin tydliga bild av verkligheten. I realiteten så menar ju Sigtuna kommun att det förekommer 5-10 sådana fall varje år. Och nu får vi utreda vem som har rätt kring detta. Har Morgan Johansson rätt? Det finns inga sådana fall. Har Sigtuna kommun rätt? Det finns 5-10 sådana fall varje år. Det är ju allvarligt ifall det är så att ministern har fel. Men det återstår ju som sagt var att se. När det gäller Sigtuna kommun så har ju Moderaterna fått tagit ett stort ansvar. Det vet ju Morgan Johansson om. Morgan Johansson har säkert sett Uppdrag granskning, hur Morgan Johanssons parti var involverad i
väldiga affärer som ledde till att Socialdemokraterna fick avgå och lämna ifrån sig makten. Det dröjer nog innan de kommer tillbaka, för att uttrycka sig milt, efter hur man har skött kommunen. Och nu när det är ordning och reda istället, ja, då blir det ju väldigt svårt för regeringen att använda Sigtuna kommun som en avlastningsplats för sina egna problem. Morgan Johansson har varit ansvarig minister länge och stiftat en lag som säger att kommunen ska ta ansvar i 2 år. Och så gör kommunerna det, och sen blir Morgan Johansson arg. Jaha. Om Morgan Johansson hade tyckt att kommunen skulle ta ansvar i 3, 4, 5 eller 6 år, då hade det stått Morgan Johansson fritt att stifta den lagen i sådana fall. Men det har Morgan Johansson inte gjort. Och sen är han arg på de kommuner som när det har gått 2 år inte förlänger och ger förtur i bostadsköer, utan att människor får vända sig dit där det finns lediga bostäder. Men Morgan Johansson, det står ju dig fritt att välja ett annat antal år än de som Morgan Johansson har gjort. Men Morgan Johansson är jättearg på sin egen politik, och det förstår jag. Morgan Johansson, du är justitieminister. Sverige är utnämnt till Europas farligaste land. Det är dags att ta ansvar. Tack, slutanförande. Justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, Socialdemokraterna. Tack, herr talman. Migrationsverket använder inte kommunerna på ett systematiskt sätt för att göra till avstjälpningsplatser för folk som egentligen ska utvisas. Sen är det ju så att alla människor i Sverige, också de som har ett utvisningsbeslut, har ju rätt att söka socialbidrag, ekonomisk ersättning eller ekonomisk bistånd. Det har ju alla. Och det gäller ju också i de här fallen. Men sen är det ju då så att har man ett utvisningsbeslut, ja, då är det upp till kommunen då att bedöma om man ska ge nödbistånd eller inte. Så jag kan inte svara för det. Det är möjligt att säga att Sigtuna kommun har haft ett antal av de här individerna som har sökt ekonomiskt bistånd utav Sigtuna kommun. Men det, och då får man hantera de ärendena naturligtvis. Men det är ju en annan sak. Vad Niklas Wykman och hans partivänner påstår, det är att Migrationsverket systematiskt, så att säga, skickar de här människorna till kommunen för att de ska söka bistånd, ekonomiskt bistånd. Och som sagt, nej, det förekommer inte på något systematiskt sätt på det sättet. Sen kanske man kan hitta något enskilt exempel, det kan jag inte svara till, men det får väl i så fall redas ut om nu den här Mattias Askersson kan dyka upp på ett möte med Länsstyrelsen och Migrationsverket, och så att han kan svara för vad han egentligen menar med de här anklagelserna. Då får väl det redas ut i så fall mellan Migrationsverket och kommunen i så fall. Jag tycker bara det är symptomatiskt att om man kallar och får fråga vad är det egentligen du menar, ja, då vill man inte vara med på möten, utan då går man och gömmer sig. Så det får väl då redas ut mellan kommunen och myndigheten, tycker jag. Återigen, det här är ju så typiskt i den här frågan. Ja, men nu gäller ju bara lagen 2 år. Och därför så, efter de här 2 åren har gått ut, ja, då vill inte moderatkommunerna ta ansvar längre. Nej, men det är ju precis så typiskt. Själva syftet med lagen är att man skulle ta ett långsiktigt ansvar för de som kommer till kommunerna. Men återigen så avslöjas det hur moderater agerar i de här lägena. Då vill man bara försöka göra sig av så fort som möjligt med de här människorna som man egentligen borde tagit ansvar för. Det är avslöjande. Tack, herr talman. Tack. Debatten med anledning av interpellation nummer 18 av Niklas Wykman, Moderaterna, om Migrationsverkets